Hej och välkomna, mitt namn är Sven Usling och jag ska prata om de sämsta filmer jag sett under 2022. Detta är del 2 och gäller plats 10 till 1. Nummer 10, Mortal Kombat Annihilation. Originalfilmen från 95 är inget mästerverk, men den är ljusår bättre än den här dåliga uppföljaren. Dåliga skådespelare och effekter, men också dålig koreografi. Mest tråkigt. He's not here either. So we're just gonna sit here and wait for this dude to show? Without Raiden, it's hopeless. Never give up hope. Nummer 9, Meet the Deedles. Paul Walker har huvudrollen i denna misslyckade komedi. Han spelar den ena av två bröder som blir misstagna för att vara något slags experter som får jobb i Yellowstone nationalpark. Första halvan är bland det sämsta jag någonsin sett. That's Frank Slater. He was head ranger before the incident. What incident? 6 years ago, park attendance was down and Slater tried to boost it by getting some of the extinct geysers to start flowing again. Well, one of the geysers he started messing with suddenly blew and it nearly killed him. No way! It also put 6 tourists in the hospital. And when the superintendent found out that Slater was to blame, he fired him and banned him from the park forever. Nobody's seen Slater since. Hey, Stu! Yes, Stu? A wise geyser, Ray! My face! Nummer 8, The Ice Age Adventures of Buck Wild. En spin-off till Ice Age där de tråkigaste figurerna har huvudrollen, men ingen av de intressanta har särskilt stora roller. Fult animerat och dåligt skrivet. Oh no! Crash and Eddie, we're back to the lost world! And I thought I made bad choices. Hello, boys! Buck Wild at your service. Our hero! What brings you two to my world? We want to live a life of adventure, like you. It's a bad time for a tropical vacation. Everyone, we face a grave threat! Can you repeat that? I had a marshmallow in my ear. Nummer 7, The Monsters. Rob Zombie gör ännu en usel film. Den här gången en komedi. Det är fult gjort och dåligt regisserat, men skådespelarna gör så gott de kan med materialet, vilket inte säger mycket egentligen. Nummer 6, Arcade. 2022 var året och jag såg en herrans massa filmer av Albert Pyun, och detta är den första av 3 som är med på denna listan. Handlar om ett VR-spel som är lite för realistiskt och man kan bli fast i spelet. En kul idé, men i Pyuns händer blir det bara mördande långtråkigt. Disney stämde filmen för att vissa effekter påminner om deras film Tron. Be careful, Nick. If you spend too much time on one level, I'll send out the Screamer. Then there's no escape. Nummer 5, Freshwater. En av de sämsta alligatorfilmerna som någonsin gjorts. Joe Lando spelar en ny sheriff i en liten håla i USA, samtidigt som en alligator börjar käka upp folk. Uselt gjort och framförallt väldigt krockat. Nummer 4, Inte bara mördare. En yrkesmördare flyr tillbaka till sin hemstad efter att hennes chef försökt våldta henne. Väl hemma träffar hon kille och försöker leva ett vanligt liv, men bossens hejdukare är efter henne. Oscar Petersons första film är mördande långtråkig. Den här nya drogen gör dig mycket aggressiv, samtidigt som den ökar din sexualdrift kraftigt.
Vi kommer att möta dem bakom den byggnaden. Och du måste ligga gömda när vi kommer. Jag vill inte veta var. Det är säkert ingen fara. Jag vill bara vara på säkra sidan. Visst. Det är en helt ny drog. Den kommer från Polen. Och vi kommer tjäna hur mycket pengar som helst på den. Ingen som ska dödas. Nummer 3. Staircase. Richard Burton och Rex Harrison spelar ett homosexuellt par som bråkar en massa i denna film baserad på en pjäs. Men trots deras uppenbara talang som skådespelare så känns det mest som att de inte vill vara där. Och filmen känns bara föråldrad. Resultatet är outhärdligt. Folded up and sort of underneath. Juggling's about a bit, aren't you, dear? And where, pray, should we keep our paraphernalia? On our heads? And why not, pray? What's wrong with having, say, a couple of antennas, males, females, the lot, nothing different or sniggery? Pleasant smile, raise your hat, shake your antennas. Good laugh in the bargain. Oh, lovely, dear, lovely. Just what I fancy in the morning. Good laugh, shake my antennas. Oh, there'd be no shame, I think. I think there'd be a kind of picturesqueness about antennas on folks' heads. Nummer 2. Tales of an Ancient Empire. En av Albert Pyuns sista filmer är något helt underligt. Filmen ska vara en uppföljare till hans första film, The Sword and the Sorcerer från 1982. Men den känns inte färdig, så istället har de en massa scener framför green screen för att sätta upp historien. Och resten av filmen är bara rörig. We cannot chance these 5 meeting up with one called Father. Our kingdom needs us now. Find your father, save our people. I want this man. A fortnight ago, the sorceress Zia captured Abelar. I knew leaving her fate to that cursed coffin was a bad notion. Nummer 1. Corrupt. En film som spelas in samtidigt som 2 andra filmer, The Wrecking Crew och Urban Menace. Vanligtvis brukar man utvecklas och bli bättre på sitt jobb ju mer man skapar eller arbetar. För Albert Pyun verkar det vara tvärtom. Detta är nu den sämst gjorda filmen han någonsin gjort. Ice-T, som spelar huvudrollen, har sagt att han skäms över sin inblandning i denna film. Yeah, 'cause you ripped me off, motherfucker. Ripped you up? You think I ripped you? Bad judgment shit on your part. Fuck you, man. You must be mad, crazy, insane to come here and try this. So what the fuck is this, huh? You gonna snap your fucking fingers and I gonna be dead? You burn. Och detta var alltså den andra delen av listan över de sämsta filmer jag sett under 2022. Kommentera gärna ifall ni håller med eller inte.